När man arbetar med skötsel av trädgårdar så är det viktigt att ha effektiva redskap för att spara sin kropp, spara ryggen bland annat, och för att underlätta arbetet. Är du en av dem som använder en sån här? Loser! Utan att kröka rygg plockar man lätt upp massor med frukt. Jag har inte ens ett äppelträd. Men den här, den var så kul så jag måste skaffa ett.